Vet du vilken dag det är idag, Katalea? Ja, fredag. Och vad mer är det? Sportlov! Det är ju bra, underbart. Början av sportlovet. Vi ska hitta på massa roligt, Katalea. Men nu är det så här, jag tänker att idag, till att börja med, ursäkta röran här hemma. Vi flyttar nu i maj. Vi har redan nu börjat packa ner allting, så det är lite kaos här hemma. Men så kan det vara ibland här i livet. Jag hörde en sak, Katalea. Farsan, du vet farfar, han sa till mig att han hade varit på Eko i Norrköping. Och där hade han sett att de har så här jättestor amerikansk hylla med jättemycket så här, inte bara amerikansk, men så här utländsk godishylla med jättemycket spännande godis. Så jag tänker att vi ska ta och spana in där. Vi ska köra en vlogg, ni bara får följa med hela dagen. Och liksom bara, ja, en mysig familjevlogg helt enkelt. Vem har vi här inne då? Vem har vi här inne? What's cooking, good looking? Hey. Hur är läget, Doris? Alltså, ni som följer Doran här på Instagram, ni vet ju om det. Att, vad kan det vara, hur länge sedan var det du började ungefär? En månad sen kanske? Ja, 2-3 kanske. Vi har ju varit många runder och väntat på saker och sånt. Dorran har hittat, alltså det här, den här hobbyn är en sjukt dyr hobby som du hittade. Ja. Och det är då att blinga. Alltså ni som har TikTok har antagligen sett sånt här i ert feed. Alltså så här, blingade saker, det kan vara blingade Xbox-kontroller, det kan vara liksom allting möjligt liksom som blingar. Och det är ju då såna här man sätter på såna här rhinestones. Precis, och få tag i, jag tror nog jag har gått igenom alla lim som finns, alltså jag ljuger inte ens, bara för att det ska hålla. Och ni är jättemånga som har frågat om de här kopparna som jag gör. Och det är många som bara, kan man diska dem? Varför ska man sätta på om man inte kan diska dem? Man kan diska dem här, för det här limmet, förstår du? Alltså det limmet är sjukt. It's waterproof. Det är flexibelt, vattentätt ute och inne. Det är sjukt. Nu ska man inte göra det. Men vi har faktiskt testat att maskindiska dem. Och då pärlorna sitter kvar. Men nu rekommenderas ju inte det. Det räcker med att bara köra så här för hand. Men vi märkte en sak. När du börjar blinga saker. Alltså, hitta pärlor, hitta rhinestones, det är omöjligt. Och sen om vi väl lyckades hitta till Sverige, då var det så här, ja men 300 kronor för en påse. Så vi köpte hem det, och det var ju väldigt, väldigt dyr hobby. Så till slut fick vi helt enkelt nog och kände att nej, alltså det här är sjukt kul. Dorran fullkomligt älskar, sitter dag in, dag ut och bara kör sig rhinestone-produkter. Hon lägger ut på Instagram och folk liksom blir bananas. Var kan man köpa diamanter? Kan man köpa dina färdigblingade produkter och allting? Och vad gjorde vi då? Då började vi att forska och började kolla om vi kan sälja det på trendportalen. Och nu, mina kära vänner, sjukt goda nyheter. Vi har alltså hittat de bästa pärlorna. Vi har hittat alltså som vi tycker är de bästa. Och jag kan nästan lova. Jag kan lova att vi är billigast i Sverige. Vi kan inte lova. Jo, jag kan lova, för att det här, en sån här påse. Jag ljuger inte om jag säger att jag har köpt en sån här påse för typ så här 3-400 till en kopp. Ja, medan vi säljer dem för 100. Alltså 99 kronor för den lilla storleken, 149 kronor för den stora storleken. Jag måste säga en till sak. Ja. Jag använder inte bara de här och blinga, utan de här använder jag när jag sminkar mig också. Ja, och det är ju så här man även kan sätta på naglar och det. Ja. Och en sak som är sjukt rolig med den här produkten, det är att fantasin sätter gränserna. Precis. Alltså du kan blinga din Xbox-kontroll. Kolla, visa dina Converse. Alltså de är ju sjuka, ursäkta språket. Vi kommer även sälja de här snurrplattorna som är sladdlösa, heter det va? De går på batteri. Exakt. De laddas upp, det är såhär litiumbatteri inbyggt. Och det man gör då är att man, här kan man välja. Det här gör man så här, sätter man upp där man vill visa. Stoppar man den där och så trycker man, vänta här nu. Måste få igång den. Alltså det här är ju till TikTok. Alltså säg eller bara, kan du ha en samlargrej? En sån här samlargrej som, eller har du inte laddat den? Jag tror att den är slut på batteriet. Jaha. Men i alla fall, den snurrar och roterar. Och då får du automatiskt med alla dina rhinestones bling. Men säg att du samlar på Star Wars grejer och har en jättefin Star Wars grej. Nej, jag skulle ju visa! Jag har lite bloopers här. Men det är stort batteri inuti som laddar upp. Och den där spinner då i 3 stycken olika lägen. Och då kan du liksom filma det du har gjort samtidigt som den snurrar och du kan lysa samtidigt. Alltså det är så sjukt fett. Och inte nog med bara det här, alltså vi har till att börja med tagit in allting du behöver till för att liksom blinga på trendportalen. Men även sjukt mycket andra produkter. Vi har fått nya projektorer till bilen. Vi säljer, ja, alltså till rhinestone säljer vi lim. Då har vi då E6000+, det är odörfritt. Jättestarkt, jättebra. Vi har 3 stycken olika diamanter just nu. Vi säljer vaxpennor. Och jag undrar ju, vad tusan är det här? Det är tills Doran berättar för mig. Jag ska visa dem.
Här ska jag visa. Man tar en liten bytta, det kan vara i stort sett vilken bytta som helst, som man då lägger ut sina päror inuti. Mm. Och sen för att få på då, på, vi kan visa på den här då. Då tar du ju lim så här, så. Ja. Men istället för att peta med händerna och det blir så här lim och kladd överallt, så tar du alltså upp, det här är vax på den här. Längst fram. Längst fram. Då tar du upp så här med pärlan. Och då sitter pärlan på plats och sen sätter du på den på limmet och den fastnar. Ja. Och vi säljer även de här kopparna. Just den här koppen har vi just nu inne på lager. Den ser då ut som så här. Och alltså ursäkta mig. Alltså, de är mig. Jättestora, alltså de är stora. 710 milliliter. Så de är jättestora, det är dubbel, vad heter det, dubbel... Isolering. Exakt. Så det håller din dryck antingen varm eller kall. 710 milliliter, och det är så här de gör på TikTok, har du sett det? De borrar hål, så som att den är dubbelisolerad, så fyller de den typ med glitter och vätska och så här, så man kan göra de här TikTok-kopparna. Det ska jag med, jag ska testa faktiskt att göra det och fylla i med saker. Jag måste bara forska i vad det är för vätska de fyller i. Ja, och sen ska vi, alltså vi tar ju reda på allt det här och liksom tar in allting som ni vill ha och behöver. Det ni behöver göra när ni ska sätta igång med en sån här kopp, det är att ni behöver sandpappra yttersta lagret. Bara jättelite. Lite så här, titta här, om ni ser skillnaden på de här två. Ja, men det är bara liksom skrapat lite. Ja, precis. Och sen sprita. Ja. Jätteviktigt för att limmet och pärlorna ska fästa och hålla så bra som möjligt. Exakt. Och sen så bara liksom börjar du sätta på en pärla för sig. Och du behöver ju som sagt inte köra koppar. Vi har massa produkter på väg in på trendportalen. Som du kommer kunna blinga, men alltså du kan blinga allt. Ja, kolla den här. Man kan göra personliga. Med namn? Is your name Natasha? Yes. Yes, yes. Många som inte vet. Men Doris heter ju faktiskt Natasha. Jag dricker den här varje dag. Ja, det är din liksom personliga kopp. Ja. Men vi har som sagt allting du behöver för Rhinestones. Inte superstort lager än så länge. Nej, alltså det är, nu snackar vi. Alltså, nu är det att ni passar på. För det är först i kvarn. Det är först i kvarn. Och jag tror att man får vara snabb alltså. Ja, och som sagt, vi kan inte lova att vi är billigast. Men vad vi har sett, och vi har spenderat många timmar med att försöka hitta pärlor. Och forska. Och tagit fram det bästa vi bara kunde hitta. Hur mycket har inte jag beställt fel? Det jag har trott att wow, nu kommer jag få hem massa rhinestones och det kommer vara stor pack. Det kommer vara de här packen. Lådan var så här liten, du kan nästan visa. Alltså, hur många gånger, alltså, vi skojar inte, det knackar på dörren. Ja, vi har fått ett bud, okej, nu kommer Dorans nya pärlor. Ja, du kan visa paketet där uppe till exempel. Ja, den är typ tom då, men jag har en hel låda här med grejer, vad som kommer då. Jag bara, åh, stor pack. Ja. Och på bilderna ser den här ut att vara liksom så här stor. Mm. Men det är då till naglar. Så ja. Det är typ useless. Och storlekarna till just de här kopparna, om ni vill göra dem. Och de storlekarna som vi har inne är SS20 och SS16. Ja, och exakt mått ungefärligt står inne på hemsidan. Ja. På varje rhinestone. Och vi har då tre stycken olika rhinestones. Vi har den här som då är diamond. Alltså typ den är vit, genomskinlig. Den blir så här. Den är liksom mer clean, alltså så här, som en klar. Riktig diamant. Ja, men jättefin. Sen har vi den här som vi då kallar för rainbow. Och den är liksom lite mer så här. Den är vit men den skimrar i olika färger, eller? Den blir så här, att den skimrar. Jättefin. Och det är de du har på skorna, va? Ja. Ja, de är asfeta. Och sen såklart, man kan ju inte liksom köra om du inte har svarta. Och det här, nu tror jag inte vi har någon färdig, men alltså... Men det är om man vill skriva, alltså så här, om man vill göra ett namn eller sådär, då har man ju svart då. Så. Ja, eller så kan du göra hela svart med om man känner för det. Ja. Och som sagt, fantasin sätter gränserna, vi har allting du behöver. Så är det som så att du känner att jag vill testa rhinestone, kör hårt, vi har allting. Och vi kommer ta in ännu mer om vi märker att det här säljer och att folk vill ha mer. Ja, annars så behåller jag allt själv. Då är det någon som blir glad. Ja, det är det. Men nu då, Cataleya. Tänker jag, vi tar och drar mot Eko och köper godis! Ska vi se vad de har för något då? Jag vet att det är stort i alla fall. Väldigt, väldigt stort. Är du på jakten efter något speciellt? Ja. Vad sa du så? Takis. Ja, det är verkligen någonting jag märkt som har blivit galet populärt den senaste tiden. Takis! Är Cheetos lika populärt? Nej, det var det. Men alltså så här, jag vet att hemmakväll när de tar in takis, det tar slut i hela Sverige på typ samma dag.
Det var ju som Jelly Fruit, de tog ju slut. När de kom in tog det slut så här. Nu finns det ju kvar jättemånga butiker. Ja, nu finns det ju massa Jelly Fruits överallt, men... ja, men så hoppas de har takis. Ja. Vi håller tummarna. Nej. Sminkavdelningen, aj. Det här är bara en kam. Är det en kam? Ja. Jaha, det var en liten kam. Med spegel, oh! Ja, du kanske inte ska använda den, Kitty. Ja, det är typ som en poppit. Ja. En poppit kam? Men de här är kända för att man ska klippa bort de här. Och sen bara använda det så här. Okej. Hittar du något? Wow! Bob-bomb? Ja. Ska du ta en sån? Ja! Ser ut som en cupcake. Jag ser som en cupcake. Det är sånt, där borta. Har morsan hittat det? Så här. Ansikt... Nej, vad är det för något? Glitter? Glitter är ingen skrubb. Glitter upp till skrubb? Mitt ansikte är äckligt. Är det äckligt? Ja, det är äckligt. Jag kan säga så här, om Doris haltar lite nu så var det för att igår, alltså du är stark alltså. Riktigt grymt jobbat. Doran var hos Studio S igår i Linköping, som även finns i Stockholm, och körde hela låret. Alltså ni ser ju själva. Stor shoutout. Jag är på dåligt humör. Don't be mad, darling. I'm not mad. Don't be mad, I pet you in the face. Jag hittar ingen skrubb. Nej, det började regna här också. Så vart det svart och vitt. Du vet ju vilken jag vill ha, va? Ansiktsskrubb. Ja, så en sak kan vi verkligen konstatera. EK var fett stort. Är det inte typ en blandning mellan IKEA och Ullared? Eller? Du vill ha? Kaffekoppar. Ja. Fast det är genomskinligt. Men tål de att hälla kaffe? Är det varmt? Ja. Tror du det? Ja. Kaffe. Ja, men ta det. En varsin. 40 spänn var ingenting ju. Kaffe. Men det är ju till för... Ja, men jag tror det... Oh my god. Ja, exakt. Inte kaffe som var duktig. Han är fan duktigare än morsan på att läsa. Alltså. Kaffe. 40 kronor. Ja, det är som gratis nästan. Är det där verkligen där? Den är ju här. Jaha, socker, glasmugg, den är det ju. 119 kronor. Nej, det vill vi inte ha. Nej. Vad var det för dyrt? Ja, vi har ju köpt upp alla pengarna här. Ja, när man hittar en parfym som en kompis vill ha så fick vi köpa extra. Vad tycker du om Eko då? Det är stort. Det är ändå så här. Du gillar inte Eko? Ja, de här vill jag ha. Nej, hon gillar inte Eko, men hon gillar exakt allting de har överallt. För fan. Till huset. Ja. Det kostar 800 spänn. Wow. Ja, det är för fan Snorrefors. Jaha, det är våra glas. Våra glas är Snorrefors. Har du kollat på priset? På Snorrefors? Ja, kolla. Styck. 800-900 spänn styck. Det var ingenting. Du kan stanna där. Stanna, följ inte med mig hem. Det enda jobbiga med sån här butiker, det är ju att alltså så här, man måste gå hela slingan för att komma till slutet. Typ ungefär som IKEA, fast IKEA har så här, det finns säkert lite genvägar och sånt här och var, där man liksom bara kan, när man hittar, men grejerna vi hittar inte. Så vi måste liksom gå den hela långa vägen, och det är då det är farligt. Man bara, oh, två t-shirts, oh, exakt där de vill. Alltså det är ju smart. Vänta lite. Nu är mamma borta. Nu tappar vi bort morsan. Ja, där, jag ser någonting du behöver köpa. Ser du någonting? Extra skydd ju. Behöver jag trosor? Tycker du det? Ja, det behöver. Behöver pappa verkligen trosor? Ja. Så jag ska ta tag i örat på det. Nej, skojar. Du behöver... Du kanske behöver trosor. Eller de här. Du behöver säkert kalsonger. Tror du det? Ja. De här kanske kan vara för dig. Ja, men här. Han ropar Doris där borta, men så här måste jag ju ha. Polis. Jaha, han ropar Doran. Har hon hittat någonting, vet du? 10% på 300 kronor är 30 kronor, Doris. Ja. Det här är ganska roligt, för när du väl köper ett par tofflor, använder de igen en vecka, sen så lägger de under din säng och använder exakt. Det på gamla. Och så frågar pappa om ett par nya tofflor, så köper jag det till henne. Och sen så har hon, alltså, du har en hel skobutik under sängen. Alltså. En hel skobutik? Du som flickan som hatar Eko. Men ändå ska hon köpa allting. Du hatar, men ändå så... Men det är fan för stort för mig, jag klarar inte av det här.
Det är för blandad kompott liksom. Det går för fan gå så på Ingrids och köpa centrum i en butik typ. Ja, Doris är så här. Alltså vad ska man säga, finns ju en tid på månaden, ni som vet, ni vet att Dorran är lite bitsk idag skulle jag säga. Men alltså jag hoppas att vi skulle komma till godiset, men det tar ju nu! Nu hittar vi leksakerna, barnen. Nu får vi, okej, barnen. Nu, vi ska gå förbi leksakerna här. Jag vill att ni håller för blundar och spring bara rakt fram. Så blir det billiga alltså. Kom, nu går vi. Vi ska till godiset. Godis barnen, kom vi går till godiset istället. Jag vet inte hur det är med dagens generation och barn, men jag kommer ihåg typ när jag var liten, alltså, då lekte man jättemycket med leksaker. Det var så här, leksaker hela tiden. Men idag känns som barn leker inte lika mycket med leksaker. Är det bara våra barn som inte gör det? För varenda gång de säger att de vill ha en leksak som de verkligen vill ha, och så köper vi den till dem, men så bara ligger den på hyllan, de leker aldrig. Eller? Är det inte så, Dara? Vadå? Alltså det är våra barn i alla fall, jag vet inte om det är dagens generation, men de leker ju aldrig med leksaker typ. Nej, det här var ju lite kul det. Pusselpoppigt. Ja, det var lite skoj. Sådana här har vi sålt på Trendportalen. Månet säkert. Jaha. Alltså, det har ju kommit mycket saker, men alltså det känns så dumt att köpa när vi har det mycket som helst på Trendportalen. Ja. Jag tror mig se någonting. Eller? Här har vi lite. Det var inte jättemycket. Jävla farsan, han har överdrivit för mig. Men det här är väl mycket för farsan, I guess. Alltså vi brukar gå till hemmakväll och köpa. Nej. Det här är på riktigt min favoritgodis. Fast jag gillar ju Jolly Ranchers, de vanliga. Vad skulle du säga? Coca-Cola Fruit Loop, fast några konstiga flingor med marshmallow. Det är väldigt okej, vad vill vi testa, barnen? Det känns ju som vi testat det mesta här ändå, eller? Testat. Starburst. Testat inte. Ja, vi får ta Jelly Belly drinky. Pink grapefruit piña colada. Den såg god ut. Vanilj. Det måste vi testa. Dr. Pepper Zero. Det här ser ju gott ut. Gör inte det? Jo. Vit cheddar. Det ser farligt gott ut. Så vi testar dem. Mer av då. Coca-Cola. Vad är det för något? Är det vitlök här? Vanilla flavored ser jag. Orange vanilla. Alltså jag älskar vanilla coke. Det är på riktigt den godaste drycken som finns. Men här är apelsin och vanilla. Det måste vi testa. Vad mer har vi då? Såna här Chupa Chups har vi testat i våran dryckvideo. Pizzasås. Det här är så gott ut. Red Hot Buffalo Wings Barbecue. Ska vi köpa en sån? Då testar den. Tänk om den är äcklig. Ja, den kan vara jätteäcklig. Lifehack med Doris. Lifehack med Doris. De här har jag alltid ätit när jag var liten. Okej. Då måste man ta, man kan inte bara äta den eller bara äta den. Jag hatar surt, men de här tillsammans är skitgott. Okej, gör man som en macka typ, eller? Ja. Okej, med två stycken salta, en sur i mitten. Mums. Är det gott? Ja. Är det lifehack med Doris? Den är gott. Här har vi chipsavdelningen, nu måste vi kolla om de har Cheetos eller Takis. Buffalo Blue Cheese. Chips med smak av mögelost och buffalo wings. Ja, det måste vi testa. Ska vi testa den? Det gör vi. Alltså den lät snuskig. Det måste vi testa. Här har vi Herbs Deep Dish Pizza. Ja. Den lät lite kul. Den måste vi testa. Hittar du några takis? Inte några takis. Jesan, fatta den här. Hur mycket popcorn har du ätit idag? Ja, men jag har bara käkat en påse. Fy fara, vilken stor påse. Jag gillar inte popcorn som är färdigpoppat. Gör du inte det? Aldrig gjort. Nej. Kommer aldrig göra. Att det är inte riktigt samma sak. Man vill ju ha det här lilla varma. Ja. Du har väl testat på mig? Ja, de har det är Rickys favoriter. Vilken låt tänker du på nu?
Oh, backyard barbecue, backyard barbecue. Veggies and meat and it's time to eat at the backyard barbecue. Dill och parmesan. Varenda gång jag grillar på Instagram så kör vi alltid på den där backyard barbecue-låten. Jag älskar dillchips, det är godaste chipsen. Det är dill. Här är vi väldigt kluna. Jag och Daran är lika på många sätt. Men när det kommer till dillchips, usch vad snuskigt. Katalea, tycker du om dillchips? Ja eller nej? Nej. Inte? Nej. Tycker du om dillchips? Nej. Tycker du om dillchips? Japp, japp. Ja, vi har som sagt väldigt kluvna här. Det du kan göra, kommentera. Gillar du dillchips eller ogillar du dillchips? Så tänker jag att vi ska gå hem och testa allting. Vad ska vi testa först då? Dricka. En dricka. Och då kan jag säga som så här. Jag är sjukt taggad på den här. Coca-Cola med apelsin och vanilj. Alltså den kan vara riktigt, riktigt god tror jag. Men ifall ni undrar varför jag ser lite så här lite ledsen, det gör jag inte, jag är bara jättetrött. Ja, ni har ju varit gått i skolan idag, sista dagen. Nej, innan sportlovet. Jag vaknade 6 på morgonen, jag är lite trött. Vaknade klockan 6? Ja. Vad tidigt. Okej då. Det ser ut lite som vanlig cola. Det är vanlig cola, bara lite apelsin. Ja, det är ju inte vanlig cola då. För då är det ju liksom orange och vanilla i, så jag skulle säga det är väldigt, väldigt speciell cola. Den ser då ut som så här. Ska vi lukta? Luktar normalt. Luktar vanilla coke tycker jag. Och liksom lite medicin. Medicin? Nej, vanilla coke. Okej då, vi kör ett smakprov. Kör vi. Jag tycker inte det smakar mycket apelsin alls. Det var liksom så jättelite. Det smakar mer som vanlig vanilla coke. Konstig vanilla coke. Så men, ja. Ifall de hade haft lite mer orange i, ja. Och lite mindre av vanilla så hade det nog smakat gott. Det tror jag med. Men jag tycker den smakar gott. Jag ger den här av 5 så får den 4,5. Det var inte riktigt vanilla coke. 4. 4, Katalea? 5 av 5. 5 av 5. Du tyckte om den här? Mm. Vi går genast över till nästa sak. Och här har vi då, vad står det för något? Hersh Deep Fried Pizza. Alltså friterad, djupfriterad pizza. Och så vet jag inte om det är chips eller om det är ostbågar eller riktigt vad det är som försiggår. Okej, okay. Det var ostbågar. Vad tycker du? Ja. Luktar den gott? Jag luktar. Här. En till dig, en till dig. Jag har en stor familj. Ja, vill du låna och smaka? Okej, vi luktar. Det luktar vanlig ostbåge. Nej. Tycker jag. Ska vi smaka? Ja. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja, smaka pizza. Ja, smaka pizza. Det är oregano på. Ja, skulle du säga. Den var goda ändå. Alltså, de var ju inte jättefy. Jag vill testa den där. Doris skulle testa nästa, men vi måste först ge betyg. Jag skulle ändå säga betygmässigt 4 av 5. 5 av 5. 5 av 5. 3 av 5. Ja, de var ju inte jätteäckliga. Den här borde man faktiskt testa. Mm. Har du lust att lägga bort den här? Så tänker jag vi går över till nästa som då är Hersh Buffalo Blue Cheese. Som då är buffalo wings med mögelost. Nej. Jo, blue cheese är mögelost. Men det kan vara gott faktiskt. Vi måste ju testa, är det här då också, I guess, ostbågar? Det ser ut som det är på pizza. Ja, det smakar mögelost. Ja, det luktar. Luktar. Ingenting. Eller? Det luktar ingenting. Här har vi en till dig. En till dig, en till dig. Och en till mig. Ska vi smaka? 1, 2, 3. Ingen stark smak av mögelost alls. Gott. Lite gräddfiliga nästan. Mm. Jättegoda. De var mina. Ja, de var dina. Mm. Jag känner inte smaken av. Nej, jag bara skojar. De var inte mina. Är de inte dina? De var goda. De var 10 av 10. Nej, jag ger 5 av 5 nu. Katalea? Kan du gilla dem inte? Säg Jason då. 3. Och Doris 5 av 5. Jag känner vi tar och hoppar vidare. Och nu har vi då här Jelly Belly French Vanilla. Vi tar och kollar lite hur den ser ut här. Genomskinlig, som synden. Som bubbelvatten. Och vad säger vi då? Ska vi lukta? Lukta. Oh, den här luktar så här artificiell. Underbar. Ja, väldigt, väldigt artificiell. Vanilj. Nej, jag tycker det här luktar yoghurt typ. Ja, lite yoghurt när du säger. Ja, den här vaniljyoghurten. Ja, den här gamla som man fick i skolan med den här gamla tanten på. Men jag håller med den, yoghurttanten. Skål. Okej, vi kör en skål allihopa. Skål. Skål. Skål för familjen Feast. Skål. Mm.
Fy farao! Det var för fan bubbelvatten! Ja, bubbelvatten! Vad äckligt det där var! Vad står det på? Sparkling water, mamma. Jaha! Det står där uppe! Men det blir ju en sån här brain där man förväntar sig att det ska vara läsk. Oh. Och så är det liksom ingen socker i och det är liksom bubbelvatten. Det här älskade jag. Jag kan tänka mig att du gillar det här. Doran är en sån här bubbelvattenkärring. Jag gillar ju inte så mycket bubbelvatten. Mm, jag har aldrig smakat bubbelvatten som är så här tokigt. Nej, med vanilj. Mm. Men Loka och de släppte väl så dammsugar smak och sådär. Det här var gott. Delikat och jag smak. Jag gillar inte så. Nej, jag gillar inte bubbelvatten. 1 av 5. Katalea? 0. Jason? 2. 2? Vad säger mamma? Det var först en nolla, men nu när det var sparklingvatten och så att man tänkte att det var sparkling water, ja, så får du 5 av 5. Då får du 5 av 5. Jag tänker att vi tar och hoppar till nästa sak och här har vi då white cheddar popcorn. Alltså de ser galet goda ut. Och Katalea? Ta upp någonting ur din potta, ur din rumpa. Ja men titta! Du hade färdigpoppade popcorn, lukta. Mm. Lukta gott, vit cheddar. Kör vi då, 1, 2, 3. Smakar måla popcorn. Nej, det smakar gammal ost. Gammal ost då? Ja, måla popcorn. Det var inte jättegott. Nej, det där var inte goda. Nej, jag skulle säga vanliga smörpopcorn är godare. Det är gott. 1 av 5. 5 av 5. 0. 0, mamma? 0. 0. Vi går genast över till nästa och nu vet ju vi att det här är sparkling water. Vi har då piña colada. Den tror jag morsan här borta är taggad för alltså. Även den är genomskinlig. Jajamän. Morsan. Oj, Jason. Och min. Ser vi om lukt då? Piña colada. Under. Den luktar. De alkoholfria drinkarna i Mexiko, Lanzarote och Thailand. Åh. Alltså luktmässigt skulle jag säga 5 av 5. Det luktar jättegott. Va? 3 av 5. 3 av 5. Okej då, ska vi ta och smaka? Piña colada Jelly Belly, 1, 2, 3. Mm. Alltså det var ju godare när man tänker att det är bubbelvatten. Jag vill flaskor i det här alltså. Flaskor? Nej, jag skulle säga så när man vet att det är bubbelvatten. Godaste bubbelvattnet, alltså så här. Varför gör inte Loka det här för? Jag vet inte. Det här är det sjukaste alltså. Ja, Loka om ni ser det här, piña colada smak. Gör det, I will buy. Det var eran enda kund har ni här. Nej, men vi har då en absolut sista sak. Och här har vi då en Starburst. Och det här är liksom lite som, vad ska man säga, Starburst är. Som fyrkantiga kuber som liksom är som godis typ, vad jag kan se här. Det är lite gramskip tror jag. Vilken smakar du? Jag har cherry. Cherry, körsbär, min är jordgubb. Och din är jordgubb, ska jag, vill du ta den här? Du bytte. Ja, om du har röd, okej. Okay. Ska vi smaka? 1, 2, 3. Ja, alltså det var ingen hit för mig, jag skulle säga. Smaken var god med konsistens, gillar jag inte. Jag skulle säga 2 av 5. Katalea? 5 av 5. 5 av 5, Jason? 1 av 5. Och det summerar då dagens video. Tyckte du att det var underhållande och ville att vi gör fler såna här familjevloggar? Vi kan inte bara få följa med. Vi kanske drar till affären, vi kanske går och gör roliga saker. Smash tumme upp-knappen så hörs vi helt enkelt i nästa video.